Det skvallrande hjärtat av Edgar Allan Poe. Sant så sant. Jag har varit och är fruktansvärt nervös. Men varför påstår ni att jag är galen? Sjukdomen har skärpt mina sinnen, inte förstört eller avtrubbat dem. Framförallt var min hörsel god. Jag hörde allting i himlen och på jorden. Jag hörde många ting i helvetet. Hur skulle jag då kunna vara galen? Hör nu på. Och observera hur normalt och lugnt jag kan berätta hela historien. Det är omöjligt att säga hur tanken först uppstod i min hjärna, men när den väl slagit rot plågade den mig dag och natt. Jag drevs inte av beräkning, inte av agg. Jag älskade den gamle. Han hade aldrig gjort mig något för när. Han hade aldrig tillfogat mig någon oförrätt. Hans guld lockade mig inte. Jag tror det var hans öga. Jo, det var det. Hans ena öga liknande en gams, blekblått med en hinna över. Varenda gång det riktades mot mig isades blodet i mina ådror och långsamt, mycket långsamt mognade mitt beslut att beröva honom livet och således för alltid göra mig kvitt hans öga. Nu kommer vi till den springande punkten. Ni tror att jag är galen. Galningar förmår ingenting. Men mig skulle ni ha sett. Ni skulle ha sett hur klokt jag gick tillväga, med vilken försiktighet, framsynthet och förställning jag skred till verket. Jag hade aldrig varit vänligare mot den gamle än hela den långa veckan innan jag dödade honom. Och varenda natt, ungefär vid midnatt, vred jag om låset i hans dörr och öppnade, oändligt varsamt. Och när öppningen blivit stor nog för mitt huvud sköt jag in en blind lykta helt stängd så att inget ljus slapp ut och därefter stacka in huvudet. Åh, ni skulle ha skrattat om ni sett hur listigt jag stack in det. Det gick långsamt, mycket, mycket långsamt för att inte störa den gamle sömn. Det tog mig en timme att få hela huvudet igenom dörrspringan så att jag kunde se honom där han låg i sängen. Ha, skulle en galning kunna vara så klok? Först då, när jag hade hela huvudet inne, gläntade jag försiktigt, oändligt försiktigt, för gångjärnen gnisslade, precis så mycket på lyktan att en enda smal ljusstråle föll på gamögat. Och detta gjorde jag i 7 långa nätter, varenda natt just vid midnatt. Men jag fann alltid ögat slutet, och då var det omöjligt att utföra gärningen, för det var inte den gamle själv som pinade mig, det var hans onda öga. Och varenda morgon när dagen grydde gick jag obesvärad in i hans rum och talade modigt till honom. Kallade honom hjärtligt vid namn och frågade hur natten varit. Så ni förstår, den gamla hade måste vara mycket slug för att misstänka att jag varenda natt just klockan 12 spejade på honom medan han sov. Den 8:e natten var jag försiktigare än vanligt när jag öppnade dörren. Min hand rörde sig långsammare än en klockas minutvisare. Aldrig tidigare hade jag som den natten känt vilken väldig kraft och styrka jag besatt. Jag kunde knappt behärska min triumf. Tänka bara, här stod jag och lirkade upp dörren centimeter för centimeter utan att han ens kunde ana vad jag tänkte eller gjorde. Det var på vippen att jag skrattade vid tanken. Kanske undslapp mig något ljud för han rörde sig plötsligt i sängen som om han blivit skrämd. Nu kanske ni tror att jag drog mig undan. Åh nej. Hans rum var försänkt i kompakt mörker. Fönsterluckorna var nämligen ordentligt. Stängda av rädsla för tjuvar. Alltså visste jag att han inte kunde se att dörren var öppen. Långsamt och ihärdigt sköt jag upp den mer och mer. Jag hade fått in huvudet och skulle just öppna lyktan då tummen slant mot haspen och den gamle satte sig käpprak i sängen och skrek: Vem där? Jag höll mig alldeles stilla och sa ingenting. Under en hel timme rörde jag inte en muskel och på hela tiden hörde jag honom inte lägga sig ner. Han satt fortfarande upprätt i sängen och lyssnade, precis som jag gjort när jag natt efter natt lyssnat till dödsuren i väggarna. Inom kort hörde jag en dov jämmer och visste att det var dödsfruktans jämmer. Det var inte en jämmer som av sorg eller smärta. Åh nej, det var det låga dämpade ljud som stiger ur själens djup när den skakas i sitt innersta. Det ljudet kände jag väl.
Många natt just vid midnatt när hela världen sover har det vält fram ur mitt eget bröst och med sitt hemska eko kommit min förtvivlade skräck att växa. Jag säger att jag kände det väl. Jag visste vad den gamle genomled och ömkade honom, fast jag låg i djupet av mitt hjärta. Jag visste att han legat vaken ända sedan det första lilla ljudet, då han vänt sig i sängen. Sedan dess hade hans rädsla bara ökat. Han hade hela tiden sagt sig, det är bara vinden i skorstenen. Det är bara en mus som kilar över golvet. Eller, det är bara en syrsa som spelar. Jo, så hade han sökt trösta mig, säg med gissningar, men förgäves. Förgäves därför att döden som nu nalkades redan lurade och kastade sin mörka skugga framför sig och svepte den om sitt offer. Och det var denna osynliga skuggas kusliga makt som nu kom honom att ana, fast han varken såg eller hörde, ana att mitt huvud fanns inne i rummet. När jag väntat mycket tåligt en lång stund utan att höra honom lägga sig ner, beslöt jag att glänta lite. Mycket, mycket lite på lyktan. Så jag öppnade en smal springa. Mycket omärkligt. Ni kan inte ana hur omärkligt. Till så småningom en enda dunkel stråle, tunn som en spindeltråd, sköt fram ur springan och träffade mitt i gamögat. Det var öppet, vidöppet, och jag blev rasande när jag såg det. Jag urskilde alldeles klart och tydligt detta grumliga blå öga med sin vidriga hinna. Det isade mig ända in i märgen. Men jag kunde inte se någon annan del av den gamles ansikte eller kropp, för jag hade liksom av instinkt riktat strålen direkt mot denna förbannade punkt. Jag har ju redan sagt er att det ni felaktigt uppfattar som galenskap bara är ovanlig sinnesskärpa. Och nu säger jag er att mina öron uppfångade ett dovt, svagt, rytmiskt ljud som från en klocka inslagen i bomull. Det ljudet kände jag också väl. Det var den gamles hjärtslag. Det ökade mitt raseri som trummans dunkande ökar soldatens mod. Men ändå behärskade jag mig och stod orörlig. Jag andades knappt. Jag höll lyktan stilla. Jag prövade hur stadigt jag kunde hålla strålen riktad mot ögat. Hela tiden ökade hjärtat sitt helvetiska tempo. Det slog snabbare och snabbare, högre och högre för var sekund. Den gamle måste ha känt en oerhörd skräck. Det slog högre och högre för var sekund, säger jag. Ni hör väl noga på? Jag har ju sagt att jag är nervös och det är jag också. Och då i den stilla natten, i det gamla husets kusliga tystnad, väckte detta underliga ljud en oresonlig skräck hos mig. Fast jag behärskade mig några minuter till och stod stilla. Men det bultade bara högre och högre. Jag trodde hjärtat skulle sprängas. Och nu greps jag av en ny ängslan. Ljudet kunde höras av någon granne. Den gamle stund var kommen. Med ett tjut öppnade jag lyktan och störtade in i rummet. Han skrek en gång. Bara en gång. Blixtsnabbt drog jag ner honom på golvet och välte den tunga sängen över honom. Jag log glatt när jag hunnit så långt i mitt verk. Men hjärtat slog dämpat många minuter. Det störde mig inte. Det kunde i alla fall inte höras genom väggarna. Till sist upphörde det att slå. Jo, han var död. Stendöd. Jag la handen över hjärtat och höll den där många minuter. Det slog inte. Han var stendöd. Hans öga skulle aldrig besvära mig mera. Om ni fortfarande anser mig galen, gör ni det nog inte längre när ni fått höra hur klokt jag gick tillväga för att gömma liket. Natten led mot sitt slut och jag arbetade snabbt men tyst. Först och främst skilde jag extremiteterna från kroppen. Jag högg av huvudet, armarna och benen. Därefter lossade jag tre plankor i sängkammargolvet och la ner alltsammans mellan bjälkarna i trossbottnen. Sedan la jag plankorna på plats så skickligt, så listigt att inget mänskligt öga, inte ens hans, skulle ha märkt något galet. Det fanns inget att tvätta bort, inget spår av något slag, inte minsta blodfläck. Det hade jag skickligt undvikit. När jag avslutat mitt arbete var klockan 4 och ännu var det mörkt som mitt i natten. Just som klockan slog knackade det på porten. Lätt om hjärtat gick jag ner för att öppna. För vad hade jag nu att frukta?
Tre herrar trädde in och presenterade sig förbindligt som poliskonstaplar. Grannarna hade under natten hört ett skrik, fattat misstanke om att allt inte stod rätt till, anmält saken på polisstationen och konstaplarna hade sänts ut för att göra husundersökning. Jag log, för vad hade jag att frukta? Jag hälsade konstaplarna välkomna. Skriket kom från mig själv i drömmen, sa jag. Den gamle hade rest ut på landet, förklarade jag. Jag visade omkring de besökande i hela huset. Jag uppmanade dem att söka noggrant. Till sist förde jag dem till hans sängkammare. Jag visade dem hans skatter, allt i säkert förvar. Inget var rört. I glädjen över min behärskning hämtade jag stolar och bjöd dem sitta ner efter sina mödor just i detta rum, medan jag själv vild, järv och triumferande placerade min stol just över den plats där offrets lik vilade. Konstaplarna var nöjda. Mitt uppträdande hade övertygat dem. Jag var fullkomligt obesvärad. De satt och pratade om vardagliga ting och jag svarade muntert. Men snart började jag bli blek och önskade att de ville gå sin väg. Jag fick huvudvärk och tyckte att det susade för öronen, men de satt kvar och småpratade. Susningarna blev allt tydligare och tydligare. Jag pratade på allt livligare för att bli kvitt obehaget, men det bara fortsatte och blev mer påträngande tills jag förstod att ljudet inte kom, inte bara hördes i mina öron. Nu blev jag säkert mycket blek, men jag pratade på utan avbrott och höjde rösten. Ändå tilltog ljudet. Vad skulle jag göra? Det var ett dovt, svagt, rytmiskt ljud som från en klocka inslagen i bomull. Jag kippade efter andan, men konstaplarna hörde ingenting. Jag pratade ännu fortare, ännu häftigare, men ljudet bara växte i styrka. Jag reste mig och utbredde mig om struntsaker, högljutt och vilt gestikulerande, men ljudet bara växte i styrka. Varför gick de inte sin väg? Jag vankade tungt av och an. Jag låtsades bli uppretad över en anmärkning de fällde, men ljudet blev bara starkare. Åh Gud, vad skulle jag ta mig till? Jag rasade, jag skrek, jag svor. Jag svängde runt stolen jag suttit på så att den skrapade mot golvet, men ljudet trängde igenom och blev bara starkare hela tiden. Det blev högre och högre och högre. Men de bara log och fortsatte sitt vänliga småprat. Var det möjligt att de inget hörde? Allsmäktige Gud, nej, nej, de hörde, de misstänkte, de visste. De gjorde narr av min skräck. Så trodde jag då och så tror jag nu. Men vad som helst var bättre än att plåga så. Vad som helst var uthärligare än att förlöjliga så. Jag stod inte ut med dessa hycklande leenden längre. Jag kände att jag måste skrika eller dö. Och nu hördes det igen. Högre, högre och högre. Skurkar, vrålade jag. Sluta låtsas nu, jag erkänner. Bryt upp golvet. Här, här. Det är hans vidriga hjärta som bultar.